Vidarsson. Söderberg i mitten, ja. Martin Rudolfsson och Filip Andersson centralt. Backlinjen just där. Oj, Åström in mot Helgen. Helgen kommer loss. Skott är fri också, nickar i mål. Åh, vad snyggt spelat. Dennis Velic nickar in 1-0 för Öster efter 19 minuter. Bra gjort av lite av assistkung. Han kan bli det i alla fall, Jonas Helgen. Ja, men verkligen. Och bra timing av Velic också. Jag stod precis och hyllade honom lite. Men det är han som slår passningen ut på kanten. Och sen har vi ett litet motlägg. Åströms försvarsspel kanske lämnar lite övrigt att önska. Och sen inlägget så är han där igen. Velic och styr bara ner bollen, så att riktigt fint mål. För där är ju frispark, men han låter Olsson göra det bra, domaren, och låter spelet gå vidare. Ja, absolut. Helt, det är självklart att han inte ska blåsa där. Sen kan man väl ifrågasätta också, man är 4-2 i straffområdet för Landskrona försvaret och ändå lyckas. Velic, som väl kanske inte är känd för sitt huvudspel i första hand, knoppa dit den. Och visst är det hans tredje mål den här säsongen. Inte helt ute och cyklar. Dennis Velic, så är det. Han inledde nämligen första och andra omgången med mål. Sen har det varit måltorka. Det var precis som han sa inför matchen mot Värnamo. Men nu är han igång igen. I alla fall. Vi har det här vändningsspelet och så komma fram med offensivt skickliga spelare på kanterna. Räkna med att man ska kunna klara av det med Fredrik Söderberg som blir relativt isolerad nu centralt såklart i öster. Med sina två mittbackar. Stefan Karlsson, och vad bra de gör i Österås, och vad snyggt, och där gör han ju målet. Tredje chansen, hur många minuter då? Ja, 6,5. Nurkic, 2-0 Öster. Ja, strålande spel, man fortsätter spela, man är man mindre. Fint zigzagspel, broderar lite på kanten. Och Stefan Karlsson bakom inlägget igen, väldigt fin fot. Elmin Nurkic gör sitt första mål för Öster den här säsongen. På tredje chans. Ja, sällan sett någon komma in och få tre sådana jättelägen på... Egentligen det svåraste läget han sätter av dem också, men fint häng och... Kika ner den i hörnet bara. Det är hans andra mål i Östertröjan totalt sett. Han hade 63 matcher inför den här säsongen. Tävlingsmatcher. Ja, bra byte också. Känsla från Roar Hansen, det kan man väl ändå säga. Ja, nu är han nog lite gladare än vad han var i halvtidsvilan. I 2-0. Men när man jämför de här lagen, vilket är en lag... Ja, det är med Solson. Sorry, Jo. För det är jättebra läge. Här kommer reduceringen. Ja, ja visst, gör den det. Unker är där borta. Kommer i 89:e minuten. De som har gått hem får gå tillbaka. Ja, precis. Nu får man ju chansen. Vad sa vi? 2 minuters tillägg. Absolut. Nej, men jag tycker inte Landskrona har gjort någon jättedålig match på något sätt. Men när man jämför dem med Öster så är det lite mer rytmiskt i Öster. Man får passningarna framför sig. Man kan ta med den i fart. Landskrona går så går det lite långsammare när man har lite fler touch. Och sen kommer passningarna ibland lite bakom som sagt. Så att det har väl skilt lagen lite grann. Men en slutforcering nu så får vi se. Ja, det finns ju möjligheten i alla fall att sno en poäng från serieledaren. Unkrysen kom in istället för Fredrik Olsson efter 15 minuters spel ungefär.